Hej, god morgon på er. Jag är precis nyvaken som du ser. Jag sitter i sängen. Och det är därför jag är så himla snygg i håret idag. Eller hittills. Ni får ursäkta skakigheten på kameran. Oftast när jag gör videobloggar så brukar jag ha stativ. Men eftersom jag sitter i sängen så håller jag kameran. Hoppas ni är överseende med det. Jag glömde vad jag skulle säga. Jag hade en ganska fräck och härlig dröm i natt. Jag drömde att jag och några andra i en grupp träffade självaste Tim Burton. Och vi satt i en ring och diskuterade och fick ställa frågor om hans filmer. Det är ganska fräckt ändå. Tänk om man kunde få vara med om det. Det hade ju inte varit helt fel. Det är ungefär det jag minns av drömmen. Men det är ganska fräckt ändå. Tim Burton liksom. Ja, klockan är 7:50. Jag hade jättegärna sovit några timmar till. Men det tyckte inte min kropp. Så det är väl lika bra att skicka en hälsning till er. Det ser ut att vara väldigt soligt och fint ute idag med. Får väl se om man orkar ta sig utanför dörren. När jag åkte bussen hemifrån jobbet igår så var det en massa fina vårtecken, gula tussilagon i vägkanterna. Ett inte så fint vårtecken, vad man ska kalla det, var att jag i ett dike såg en trasig kylbox som man kopplar in i bilen när man åker på semester. Varför slänger man en sån i diket liksom? Puckon. Ja, jättevackert. Fast å andra sidan så ser man ju jättemycket skräp nu i dikena när all snön smälter. Men en hel förbannad kylbox liksom, det är ju puckon. Ja, nej. Jag hade ju egentligen inte så mycket vettigt att säga, så det är lika bra att avsluta det här. Jag hoppas att ni får en bra dag. Det ska jag försöka ha. Göra så lite som möjligt. Ha det bra, så hörs vi. Hej då.